Ja, men det blir det såklart. Och Northman, Maxus tar 50 segern i karriären och rådar upp segrarna, Per. Ja, verkligen. Det går som på räls nu för tillfället. Det var ingen dålig insats heller. Nej, jag tycker inte det. Han öppnar ju lite bättre idag. Jag såg att Gustavs häst varit fast invändigt där och då såg jag ju chansen att kunna komma först. Sen var ju Freddes häst väldigt ivrig på utsidan och han hade fog för det, för det var ju oss två det stod emellan på slutet. Ja, men vad känner du i det läget när han trycker upp farten? Nej, men alltså han svarar fint själv och låg jättefint på bettet. Sen blev det ju lite stumma ben sista 200 meterna, men det blev det för allihopa också, för den här tiden springa de här farterna på den här banan, även om den är jättebra, så betyder det i alla fall en 13 tid på en fin sommarbana. Det blir en spännande fortsättning. Ja, han har en härlig inställning och det är det vi lever på. Hur är du äger den här killen? Jajamensan, stämmer bra det. Hur är du äger en sån här häst? Det är roligt när man har någon Per som enligt mig måste vara den bästa tränaren vi har i Sverige. Titta på det materialet han har och de resultaten han gör. Jag är så jävla glad med det jobb han gjort med den här hästen. Ja, men det förstår jag. Och så får man komma till vinnarsäkran med. Ja, det är roligt det också. Träffa trevliga människor. Hur upplevde du loppet idag? Jag tycker det är jättevaket kört i och med att Weston felar ju ganska tidigt. Och Gustav kom ju inte iväg ordentligt. En ganska hög odds som tar spets som man kan trycka på lite. Gör det också. Tolvan såg läskig ut, däremot tycker jag 500 kvar. Men han tog ju upp direkt och svarade. Så det var för jävla roligt. Stort grattis. Tackar dig. Grattis, Per. Tack så mycket.